Hej, välkommen till en ny video. Ni ser en fullautomatisk kycklingfarm. Ser ni nu? Den här leveln är för att påfyllning. Jag har det här är extra tillagd. Där sen fyller på äggen där uppe. De som lägger. Där alltså. Där kycklingarna. De ser ni att de små blir inte. Dör inte utav lavan, men de vuxna kommer växa upp och dö. Det finns en liten chans att, eller finns en chans att de kommer droppa sina dropp i lavan. Kan man stå ut med lite, hoppas jag. Varför inte ligger mycket kycklingar? För att jag spelar bollen mycket. Och så här har ni själva, det här är min extra knapp. Det här är min extra grej för att påfylla. Det här vet jag att någon har gjort. Det finns säkert mycket lättare sätt att göra det på. Ja, men nu tar vi i alla fall hur man gjorde själva automatiska kycklingmaskinen. Så ni ser lite hål i marken för att jag ska slå. Ja, så det funkar bra. Och hur ni bygg kan ni se här. Jag tog ett orange woolblock som jag för mig han också gjorde i den här videon. Det här är alltså från, vänta lite, jag ska bara kolla på killens namn. X-Isumanavoy tror jag det uttalas. Ska jag ta bort glas här så ska jag visa här. Det här kommer ju, här står kycklingarna. Och små kycklingar dör ju inte utav lavan. Och sakerna samlas självklart upp i hoppen här. När de växer upp så kommer de dö, skadas av lavan. Och ni vissa kan kolla på mig att jag inte bra. Jag är sjuk. Det här är alltså, det här skulle jag inte rekommendera att bygga med glas. För det här kan bli lite såhär suffocate bugs och mer. Eller jag vet om det blir det. Men det här med påfyllningsknappen är inte riktigt fixad än. Det är liksom 2 av 3 ägg blir bara nytt. Ja. Grejer. Ingenting, det kan inte bugga upp. Här är en sån här som känner om det ligger saker i hoppen. För här kommer kycklingarna vara. Ja. Nu, man kan bygga hur stort öppning som helst. Man kan bygga större, större. Det här. Ja. För att undvika alltså, suffocating när de... han kunde varna lite om att det kunde bli suffocating bugs. Så. Jag kan inte gå där. För mig, den här ska vara påslagen här för mig. Jag kan kolla på min. Ja, den ska vara påslagen, tror jag. Ska den vara påslagen? Det kan jag se på upp. Det ska vara påslagen nog. Den är så påslagen ska den vara. Och här har ni redstonen. Och den här ska gå in i den här. Så kommer det bli så att så fort ja. Så kommer det inte så simpelt. Det är ganska simpel. Men det jag gjorde. Jag tänker inte bygga om det här i glas och så. För det kan man ju ändå se där. Det var... här hade en avstängningsknapp som var här. Nu stänger den här av här. Så att den här inte kommer skjuta ägg. Ja. Men då har jag gjort så att när jag klickar på den här knappen, då kommer den här redstone. Jag kan tända den kanske till och med. Jag kan dra i den. Nu är den här påfyllningsläge. Då kommer jag stänga av den här hoppen nu. Förut, alltså annars är det en sån här pull som stänger av de här hopparna. Nu stänger den av den här hoppen så den inte levererar ner ägg dit ner. Så kommer de här hopparna plocka ägg ur de här. Grejen varför jag sa 2 av 3 är ju för att de här kommer fortfarande ta. De här kanske blir att om de lägger ägg i de här. Det är det. Går säkert att undvika, men jag orkar inte fixa det med nu. Jag får fixa det i framtiden. Stänger man av hoppisarna här. Den förut var det så att den faktiskt... Eller... men nu kan jag visa här när jag stänger av igen. När faktiskt den är av så kommer den här vara så att... Då kommer inte blocket vara uppe för att när torchen är av, på. Då kommer blocket åka upp och den här pulsen kommer åka igenom. Och den kommer aktivera... Där den droppar där. En dropper där och en dispenser där för att gå till äggen. Så de kommer alltså gå som en hiss hela vägen upp hit.
Och när de är uppe här så kommer de skjutas ut och fyllas på. Jag kan visa en gång när jag har den här. Ska jag droppa ner en lite ägg här för att demonstrera. Så droppar jag ner äggen här. Så kommer ni se att när det är skitsnabbt ser det. Den har redan börjat skjuta ut ägg. Det kan bli något ägg där. Man vet aldrig. Och det här är med suffocate-buggen. Det lugn, de här, det kan se ut som de rymmer. Jag tror inte man kan slå dem. För de blir för många. Jag vet inte, man kanske inte kan. Och ifall du inte orkar bygga den här refällningsknappen kan du bara sätta en traptor. Man kan också göra så här daglingspulser om du ibland känner för det också. Så att man till och med... Alltså den kommer gå räkna dagar. Så efter ett tag så kommer den släckna och så blir det så här dagstimer. Så säger vi efter 5 dagar där kommer den här vara på en dag. Och sen kommer den byta om igen. Så kan man också göra. Så kanske jag kommer fixa sen. Men nu orkar jag inte för jag är jättetrött och ska sova. Jag hoppas ni är nöjda med videon så hörs vi. Så fan, tack för att ni kollat och hejdå.